Jag heter Sofia och jag har tänkt att testa på friluftslivet här i kommunen lite framöver. Idag tänkte jag börja med att testa på downhillcykling. Jag har aldrig kört downhill förut, så därför har jag med mig Jens Thirén som är friluftsutvecklare på Östersunds kommun. Hej! Hej! Vad kul! Ja, det här ska bli superkul. Vad är det första man ska tänka på när man börjar cykla downhill? Kan man cykla med vilken cykel som helst till exempel? Jag skulle säga att du behöver en mountainbike. Det är bra. Har du en hemma med en dämpare fram så funkar det. Annars så finns det ju andra saker som är bättre. Vi har en sån här som har en dämpare bak och fram. Och skivbromsar. För att du ska få en bättre tur utför och bättre kontroll och bättre möjligheter att stanna och så vidare. Det tycker jag låter perfekt. Men jag gissar att jag behöver lite mer utrustning också, ja, kanske. Du behöver skydd och hjälm och grejer. Det finns här inne. Ja, perfekt. Men då står vi här på toppen av Östberget. Hur många leder finns det totalt? Det finns 6 leder. 2 blå, 3 röda och en svart. Och en av de blåa står vi framför nu. Den nybyggda maskingrävda GB-banan. Den är ett slätt underlag med doserade kurvor, hopp och ett skönt flow. Yes, då kör vi! Ja! Det där var ju jättekul. Det var väldigt svårt till början och jag känner att jag skulle nog behöva testa att göra det ett par gånger till. Ja, det är inte självklart första gången, men komma igen och köra. Men nu gick ju vi upp idag, men det finns ju också en lift man kan ta vissa dagar, va? Jajamän, liften går 2 kvällar i veckan, men det där får ni hålla koll på hemsidan. Så kika på ostersund.se. Toppen! Men vad säger du, ska vi ta och lämna tillbaka de här grejerna ja, nu? Ja, klart för härligt! Då.